Här har vi molekylen ammoniak och vilket oxidationstal har kväve här? Jag vill börja och titta på väte. Väte i kemisk förening har oxidationstalet plus 1. Det gör att kväve måste ha oxidationstalet minus 3. Så svar minus 3. För skulle inte kvävet oxidationstal vara minus 3, då skulle inte den här partikeln totalt sett vara ha en laddning som är noll, då skulle vi ha något annat. Men eftersom att vi har noll så måste de här oxidationstalen gå jämnt upp och att det blir noll i slutet.